Hej och välkommen till modul 1 i kursen Silverlight eller multimedial produktion med Silverlight. Och i den här modulen så kommer jag att introducera kursen i början och sedan ta upp grunderna för Silverlight-utveckling så vi kan komma igång med kursen. Vi dyker in direkt som ni kommer att se, och jag förklarar att kursen är uppbyggd av ett antal moduler, 8 stycken, där vi har paketerat kursen i en följd så. Och så varje vecka, mer eller mindre, ibland är det några veckors uppehåll eller mer tid att ta till sig i en modul. Men ungefär varje vecka kommer jag. Kursen då. Grunden i kursen är disco. Ni ser ett antal moment jag ska prata om. Den här kursen består av lite olika folk som läser kursen. Främst är det de som går webmasterprogrammet här på HV. Men det finns även ett antal som läser den som fristående kurs. Och ni som är vana att läsa på HV och läsa nätkurser så kan ni spola fram i detta till själva Silverlight-delen. Men för alla andra så är det nog bra att lyssna på just den här delen som intresserar. Och Disco är Högskolan Västs kurshanteringsverktyg. Och ni har säkert fått någon information om den. Ja, den ska vi titta på än. Om jag backar till Disco, ni kommer hit. Ni kommer få logga in. Det har jag redan gjort. Och så kommer ni att se ett antal kurser. Här har vi mina kurser till vänster. Men då kommer ni få leta upp just den här kursen, och där ser ni, har markören över kursen som ni ska prenumerera på, och där all information rörande kursen kommer att läggas ut är just den här MWA100 är kurskoden, och sen multimedial webproduktion med Silverlight. Det står Webmaster 08, för det är de som främst läser den. Och så ska ni prenumerera på kursen, det har jag gjort nu. Och de viktigaste grejerna att ta till sig just nu är schemat här. Och här ser vi schema för kursen. Och då är vi idag i modul 1. Och den tiden som publiceras egentligen, det är bara en behållare. Att det är ungefär när vi kommer att publicera modulen. Ni behöver inte vara online, ni behöver inte se den live eller något sånt. Det är bara ni med mellan 1 och 4 ska modulen läggs ut på Disco. Då kan ni ta del av den. Ni kan ta del av den 2 dagar efter och så vidare. När vi har väl lagt ut en modul så ligger den där tills kursen är slut. Så ni behöver inte oroa er så. Men de modulerna kommer inte ut för en utlagt tid här. Och sen finns det handledning. Än så länge så handlade vi främst med MSN, Microsoft Messenger. Efter överenskommelse så kan vi handla det på ett annat sätt. Ja, inte mycket mer än säga så. Men då kopplar vi upp oss via chat och så kan ni ställa frågor direkt. Nu är vi inne på handledning så fortsätter jag att handledning. Sker främst på 2 andra sätt förutom chatt. Chatt är när vi har en bestämd tid, men oftast är det asynkront, det vill säga ni får handledning oberoende av tid och rum, och då är det främst e-post. Ni skickar e-post så ska vi svara inom 2 dagar eller ställa frågan på forumet, och länken till forumet här. Dyker upp. Och så ska ni skapa konto här, om ni inte redan har, på vår lilla PHP-BB-forum här. Och så kan vi ställa lite allmänna frågor om examination eller programmering. Jag tror jag kommer lägga ut eller göra andra topics här, andra ämnen som om olika inlämningsuppgifter och sånt där. Men där kan ni ställa frågor, och då uppmuntrar vi absolut att studenter som är kunniga svara på frågorna, men även vi lärare och andra kommer att bevaka forumet och svara. Inom 2 dagar är det minsta ni kan förvänta er. Här till vänster under material
Det som du absolut ska läsa är kurs-PM. Ni kan även läsa kursplan, det är formella dokument om kursen. Men kurs-PM, där beskriver jag i lite mer detalj. Jag ska inte gå in i hela. Vad kursen innehåller, de olika modulerna, litteraturen, om betyg, om inlärningsuppgifterna, om olika programvaror och så vidare. Så om det är några frågor när jag läst den, så det är bara att höra av er via e-post och så. Under den här inlärningsuppgiftersfliken så kommer jag lämna ut de inlärningsuppgifter som ingår i kursen. Och sedan under kommunikation så kan ni lämna in era alster. Och det var en liten snabb genomgång av Disco. Med enkla ord så är det här vi lägger ut allt. Och det är här ni får gränssnittet till kursen. Att kunna kontakta oss och ta del av allt material och så vidare. Boken finns där på Disco och den heter Beginning Silverlight 3. Det är ett antal böcker jag tittade på. Det finns många. Den versionen av Silverlight vi kommer att jobba med i kursen är just version 3. Det är den senaste. 4 är på gång och släpps till sommaren eller höst någon gång av Silverlight. Ni kan gärna, vi följer inte bok slaviskt på något sätt. Om ni hittar någon annan som är bättre, det tror jag absolut att det täcker dina behov. Men i stora drag så följer vi de här rubrikerna du ser i schemat. Vi ser om kontroller, om händelser, om navigering, datahantering och så vidare. Så ni kan säkert ta del av det. Bara via nätet. Det finns hur mycket som helst om Silverlight på nätet. Förutom den här första punkten, när jag har gått igenom allt det, så kan ni behöva, det är inget måste i den här kursen, ett konto. Vi har två olika webbserver, en som är en Microsoft IIS, en Microsoft Windows server som har en IIS webbserver som heter Odin. Och så har vi Tor som är en Linux server som har en Apache webbserver. Och de här serverna används i olika webbkurser rätt så flitigt. Om ni har konto redan så är det bara att ta fram och damma av de gamla inloggningsuppgifterna och sökvägarna till ditt konto. Eller så kan ni kontakta mig. En största del av kursen så kan ni jobba med Silverlight helt lokalt på din dator. Det behövs ingen användning på en webbserver, eller så kanske ni har webbplats någonstans och kan lägga upp. Och allt som krävs, eftersom det är en klientbaserad lösning, att du kan köra eller lägga ut dina Silverlight-projekt på en webbserver. Då krävs det bara att du konfigurerar webbservern för att skicka rätt MIME-types, det vill säga du konfigurerar den att skicka XAML-filer och så vidare. Men det löser vi sen. Men i början så är det bara att jobba lokalt. Och sen kontakta mig om du vill absolut lägga ut dina alster på webben via högskola. Det krävs ett antal programvaror. Egentligen krävs det inga programvaror. Det är nog väldigt nyttigt att lära sig eller bekanta sig med de olika programvaror som Microsoft har tänkt att du ska använda för att skapa Silverlight-lösningar. Och då är det så bra att när du läser på högskolan så har vi någonting som kallas MSDNAA-avtal. Det står för, nu får ni hålla i hatten här, Microsoft Developer Network Academic Alliance. Det är ett program där Microsoft skapar avtal med olika högskolor och universitet runt om i världen. Så får ni tillgång till olika mjukvaror, deras mjukvaror förstås, gratis så länge du är student. Då kan ni hitta i kurs-PM hur man kommer igång, eller i den här föreläsningen, länken på www.it.hv.se. Där kan ni hitta hur man skapar avtal med intervjuet förut och får inloggningsuppgifter. Då är det bara att lära hem de olika programvarorna som ni vill ha från Microsoft och köra helt lagligt och gratis. Men det kommer ni att vilja göra. Så här i korthet var kursen att Disco, ta del av schema och kurs-PM, använd forum och handlingstillfällena och införskaffa en bok. Och sen
En för att skaffa konto på Odinator om ni vill. Det är inget krav för kursen eftersom ni kan jobba helt lokalt. Och sen skaffa kontot för MSDN AA så ni kan ta hem de olika mjukvarorna som jag kommer att prata mer om sen som ni kan använda i kursen. Examen? Jo, det är en högskolekurs. Då måste man prestera något. Så enkelt är det. Ni tar del av de här modulerna. Ni ska sätta er in i att skapa Silverlight Alster. Och jag kommer att lägga ut inom några dagar de tre första individuella inlärningsuppgifter och den ska vi kalla det kursavslutande projekt. Det är ingen tenta, men det är ett större projekt som blir tentaaktigt. Allt i kursen är individuellt, inget grupparbete. Men vi gör tre mindre för att se att ni behärskar olika delmoment av kursen och en större projekt som ni ska lämna in. Så det blir deadlines på de tre och det är deadlines på det sista projektet är slutet av kursen. Men de kommer inom kort innan veckan är slut här. Och då är det bara jobba på kursen eller jobba med dessa uppgifter. Och som sagt, det finns ingen tentamen i just den här kursen. Men om det finns frågor om examination, som, om det är något som inte är klart, så är det som vanligt bara att höra av er till mig. Ja, det var den lilla introduktion till kursen. Eftersom det är en nätbaserad kurs, det är lite självgående. Det läggs mycket ansvar på er att ta kontakt med oss och se till att ni håller tempo till kursen. Men då kommer vi till köttet i kursen, Silverlight. Och då kan man fråga lite småfräckna, men vad är Silverlight? Om man ska i vardaglig språk säga vad det är, så kan man enkelt förklara att det är Microsofts variant av Flash. Microsoft tog fram för några år sedan en lösning som fungerar precis som Flash, som dominerar marknaden totalt genom med att leverera vektorgrafiska lösningar i webbläsaren. Och fördelen med Flash eller Silverlight är att de är plattformsoberoende. Det vill säga att genom att installera en plugin till din webbläsare så fungerar den här lösningen och då ser det likadant ut i alla webbläsare. Jag har inte tänkt att ta upp diskussionen att göra lösningar i HTML kontra instickslösningar med Flash eller Silverlight. Det finns fördelar och nackdelar med båda två. Men som sagt, Silverlight är en variant av Flash. För att skapa Silverlight och leverera de här snygga vektorgrafiska webblösningar. Och då kanske ni känner till att Flash och Silverlight används väldigt ofta för att leverera just det här multimediala animationer, transformationer, studsande bollar, reklamfilmer, spel, allt sånt går att lösa mycket bättre just nu med dessa tekniker än med en klassisk HTML-CSS-lösning. Ja, rättare sagt, det går inte. Om man inte använder de nya teknikerna och standarder som är på gång. Till exempel HTML5. Och där kan man se att vi kommer att få en stor fight framöver mellan Silverlight, Flash och HTML5. Som alla kan leverera den här vektorgrafiska animationen och så vidare. Direkt i webbläsaren. Ja. Vad är det som krävs? Jo, enkla filer. Kan man säga. En XAML-fil som det kallas. XAML är Microsoft. En variant av XML. XML-baserat standard. Där de beskriver gränssnittet. Kan man säga att du skapar ett canvas, det vill säga ett ritningsyta. Och i den så stoppar du allting som visas upp. Du bestämmer storleken på din yta, eller sida, eller vad, hur man ska uttrycka det. Canvas är nog det bästa ordet att använda, ritningsyta. Och där stoppar du in alla textboxar och grafiska element och alla färger och allting. Och ja, bygger upp din lösning. För att det ska fungera så krävs det en fil som ska heta silverlight.js. Den filen skapar du inte alls. Den gör du
Från Silverlight SDK:n. SDK står för Software Developer Kit. Det vill säga alla de här stora klasser och allt som behövs för att skapa Silverlight-lösningar måste du lära dig hem att installera. Och när du har gjort det så kommer du med en sån Silverlight.js-fil och den ska du bara ha med varje gång. Och där är det en massa kod och JavaScript från Microsoft som skapar Silverlight-objektet och sånt. Men det ska jag visa lite mer noggrant alldeles strax. Förutom den här Silverlight.js-fil så behöver du lite mer JavaScript för att skapa en instans av Silverlight-objektet. Det vill säga, du måste ha lite egen JavaScript för att dra igång hela processen. Inte jättemycket, men lite grann. Och sen till sist, de tre första blir Silverlight-lösningen. Men sen måste du kunna visa upp det i en webbläsare. Och då är det lite fritt där. Oftast blir det HTML, en vanlig HTML-fil som du stoppar in ett Silverlight-objekt. Och det är det ni har stött på om ni har surfat runt på nätet och stött på en Silverlight-applikation. Om du för musen över den så kan du högerklicka så står det Silverlight, precis som det står Flash om du för musen över en Flash-objekt. Ja, då är det inbäddat objekt i en HTML-sida. Och det är den fjärde grejen vi måste ha. Men det måste inte vara HTML. Precis som vi kan bygga upp eftersom vi kan bygga upp HTML-filer i ASPX, som jag säger med .NET eller PHP. De HTML-filerna som skapas från serverscript kan också inbädda objekt. Så i praktiken så skulle du kunna ha på en webbserver en PHP-fil eller en .NET-fil eller JSP eller vilken serverscript som helst. Eller en vanlig rätt och slät HTML-fil för att lägga det här Silverlight-objektet i. Det beror helt och hållet på hur komplex och stor din lösning är. Så Silverlight, kort och gott, instegsprogram till webbläsaren. Krävs fyra filer. Och nu ska jag, och jag varnar redan nu att när ni ser den här bilden som kommer i en PDF-fil så ser den hur rörig ut som helst. Men när jag stegvis bygger upp den, som jag ska göra nu i PowerPoint-lösningen, så hoppas jag att den går att förstå. Jag har försökt att färgkoda den. Och det jag vill att ni ska se förhållandet. De har fyra filer som krävs, om vi ser grundnivån, för att skapa en Silverlight-applikation. Jag förstår att det kan bli rörigt, det är så många, men jag bara pekar ut hur filerna är kopplade och pratar med varandra. Och det kommer ni även att se när jag lägger ut exempelkod, ni kan testa, men jag vill förklara rätt så noggrant här, så ni får grundförståelsen. För när vi sedan jobbar med de här större verktyg som Visual Studio och Expression Blend, de skapar alla dessa filer åt oss direkt, så det här är inte något som man måste koda för hand. Men jag vill ändå visa hur det går att koda för hand först, så att ni får en grundförståelse. Först har vi vår HTML-fil. Jag visar bara en del av HTML-filen. Självfallet de delarna som är viktigaste. Och i den HTML-filen så måste vi ha en referens till den här Silverlight.js som vi ser i grönt där. Vi måste ha en referens till vår egen lilla JavaScript-kod som jag pratade om för att dra igång. Här har jag gjort att den är en separat Silverlight-fil. Det skulle kunna vara bara script här, om ni hänger med. Jag skulle kunna ha innehållet i .js-filen som heter skapa Silverlight.js. Innehållet, funktionen eller vad det nu är, skulle kunna vara här. Det måste inte vara en separat fil, men det blir enklare att se om det är en separat fil. Och sen någon sorts div-tag, någon sorts behållare för att jag ska lägga min Silverlight-objektet i. Inbädda den, precis som en gammal object-tag. Men vi vill ha ren och snygg XHTML, så vi gör det med en div-tag. Och vi gör den en ID, och det är den rosa-aktiga färg, min Silverlight-div. Och sen till slut en liten scriptplats till där vi ser skapa Silverlight. Det vill säga vi anropar och sätter igång processen att just i den här div-taggen ska vi skapa Silverlight-objektet. Ja, så här är HTML-filen. Det är det här där vi bäddar in allt. Och det är här vi har utgångspunkten för alla de andra filerna.
Sen har vi en Silverlight fil, den här gröna. Och vi ser färgkodningen, då ser vi det gröna i HTML-filen. Då motsvarar den hela innehållet till Silverlight JS. Och i den, ni kan titta i den, det blir en överkurs i JavaScript direkt. Men som sagt, det är den här filen som kommer från Microsoft till deras SDK. Och jag tror enligt deras lagstiftningar och avtal och sånt, du får inte ändra i den. Och det ska du inte, det är bara att ha den där. Men det ska ni veta att det som är intressant, att i den finns en funktion som heter Create Object och en som heter Create Object X. De fungerar lite olika, men de gör samma sak, att de skapar ett Silverlight-objekt åt oss. Det är all den böcker koden som vi slipper skriva. Mer om det behöver vi inte veta. Så har jag lite pilar här som visar vad det var. Den tredje filen är en lite JavaScript-fil. Och vi ser i den så finns det bara en funktion som heter Skapa Silverlight. Här har vi den. Själva filen. Och sen Skapa Silverlight där. Och det är anropet. Och vi ser i den så har vi Create Object. Vi måste ha en Silverlight-funktion som i sin tur anropar det här gröna Silverlight-objektet, Create Object. Så i den skapar vi ett objekt, och när vi ska skapa den, om vi kommer ihåg, jag nämnde snabbt att det som är gränssnittet, det som vi ser, det är en XAML-fil. Ja visst, skapar vi objektet. Och XAML-filen måste vi ha. För det första parametern vi skickar till Create Object när vi ska anropa via Silverlight och skapa det här objektet. Vi måste se var i gränsen, hur ska den se ut. Och vår XAML-fil här, den orangea. Då ser vi att jag har canvas-taggen. Börjar där, slutar där. Vi pekar ut lite namespaces där på Microsoft. Den här första taggen, det är bara klipp och krysta, och så avslutar vi taggen. Rätt och slett vanlig markspråk, XML-baserat syntax, öppningstag, stängningstag och så vidare. Och så i den har jag en textblock. Jag gör lite text och på den så kommer det stå hej. Men där ser vi att där pekar jag ut. Och då ser vi hur de här namnen måste stämma överens, eller hur? Om min XAML-fil heter min XAML.XAML så ska det stå precis så i parametern till funktionen Create Object. Och sen till sist, när vi skapar den, vi måste säga till den här Silverlight, du ska skapa den här min XAML, men var ska du lägga den? Oj. Nu hoppar den lite snabbt. Mer nu. Där kommer den. Vi går igen. Så jag måste se var vi ska lägga den här Silverlight skapelsen, och då ser vi det här rosa, att det läggs i den, och vi skickar den som parameter. Och här återigen har vi lite mer JavaScript, document, get element, vad är det? Vi pekar ut vilken div tag ska innehålla detta. Så här har vi hela alltet, om man säger så, de här fyra filerna, HTML-filer som är grunden. Vi måste ha Microsofts Silverlight JavaScript. Vi måste ha lite egen JavaScript som anropar Silverlight JavaScriptet och skapar Silverlight-objektet. Och den tar som parameter vår XAML-fil. Och vi måste se var i min HTML-fil, och då är det en viss div tag. Så titta på den här och försöka behärska de olika förhållanden mellan objekten. Så blir det nog klarare. Det har jag redan nämnt att jag visade de här fyra, men vad krävs för att köra Silverlight? Det är bara en plugin som
Det ska installeras. Det finns för Windows och Mac. Det finns även en variant för Linux som heter Moonlight. Jag tror att det är en lite eftersläppning där i att stödja de senaste versionerna av Silverlight. Men på Windows och Mac så är det de senaste versionerna som stöds. Och då kan ni bara surfa till exempel www.silverlight.net. Och om du inte har installerat så kommer den att fråga och visa ladda hem. Och det är bara några klick så är det igång. Då ska allt fungeras. Och det ska ni göra. Och sen. Ja, de här fyra filerna. När jag ska skapa min Silverlight. Vad är det som krävs? Först måste ni installera Silverlight SDK. Som sagt, det är version 3. Kan ladda sig hem från silverlight.net. Och där kan ni se. Kommer ni att se exakt vad ni behöver. Och sen när ni utvecklar med Visual Studio och så vidare. Så måste ni installera ett antal olika service packs och sånt. Så Visual Studio. Och sen SDK. Men om ni går till silverlight.net där. Och kollar vad ni behöver. Så är det bara att installera Rubbit. Och det i slutändan som ni kommer få. Är alla klasser och alla nödvändiga objekt som ni behöver för att skapa Silverlight. Och som jag har visat redan, Silverlight egentligen är bara ett antal textfiler. Minst fyra, kan vara många fler. Och när vi ska skapa dessa, hur gör vi? Jo, jag kommer att visa tre olika sätt. Ni kan bara hålla er i Notepad om ni är så hårda. Här ska ni ta någon sorts textredigerare som har stöd för syntax highlighting, det vill säga visa olika färger på syntax. Och då finns det Programmers Notepad, Notepad++, det finns många olika för Windows-miljö som gör detta. Men som sagt, vilken textredigerare som helst, så kan ni skriva en HTML-fil, en XAML-fil och några JavaScript-filer, så är du klar. Eller som Microsoft har tänkt, så de har tänkt att du ska använda de här två sista. Du tar Visual Studio och då kan du jobba med valfri.net-språk. Det är tänkt att VB eller C-sharp i den här kursen. När jag visar exempel i Visual Studio och sånt så blir det C-sharp jag visar. Men som sagt, om du är en gammal VB-programmerare så går det bra att jobba med det med. Så du har Visual Studio och så har du Microsoft Expression Blend. Och alla Expression-produkter. Version 2 finns gratis via MSDNAA som jag nämnde förut. Så det är bara att tanka hem och använda. Jag kan inte skilja den på senaste version som du kan köpa, tror jag, i version 3. Hur mycket det skiljer sig kan jag inte. Men så avancerade lösningar gör vi inte. Så version 2 duger alldeles utmärkt. Och förhållandet mellan dessa två är det tänkt att Visual Studio är tänkt eller främst riktad mot programmerarna. Du skriver i kod. Du har inte det här supersnygga grafiska gränssnitt. Men det ska vara lättare i Visual Studio att debugga. Då kan du koppla debuggen till din Visual Studio eller förlåt, din Silverlight-lösning. Så kan du stega genom koden och så vidare. Precis som du gör med en vanlig applikationsutveckling. Så det blir mycket kraftfullare att skriva kod i Visual Studio-miljön. Microsoft Expression Blend liknar Adobe Flash utvecklingsverktyg. Du har mer en storyboard och du kan grafiskt sätta färg och skriva text och allt det där. Så det är mer inriktat mot designers där som skapar en snygg design. Du har mer en ritita som du kan arbeta med. Men det fräcka är att om du skapar en lösning, en solution som det kallas i Microsofts värld. Om du skapar en solution i Visual Studio eller Expression Blend så kan den andra miljön också öppna den utan problem. Och proceduren är tänkt från Microsoft att du har designers som sitter i en solution och skapar gränssnittet. Så skickar de hela solutionet, hela lösning till en programmerare. Han öppnar den i Visual Studio utan att ändra någonting och så kodar han klart den. Så kan man byta fram och tillbaka. Två olika gränssnitt eller två olika sätt att se på samma sak. Rätt så smart. Måste jag erkänna. Men jag kommer att visa en komma igång lösning.
på alla tre sätt. Först tar jag den, om jag ska säga genom situationstecken, den jobbiga. Att skriva de här fyra filerna själv. Och sen visar jag med Visual Studio och sen Microsoft Expression Blend. Ja, återigen, jag listar ut de här fyra filer som krävs. Jag kommer hoppa, de har jag redan skapat faktiskt. Men jag ska bara prata igenom koden. De andra exemplen skapar jag on the fly eftersom Visual Studio och Expression Blend gör det åt mig. Så snabbt och smidigt. En länk här, den är lite föråldrad men den visar lite stegvis eller förklarar hur man gör. Och sen när ni ska lätta upp i exemplen, jag har tre olika mappar med olika exempel. Så kommer den här heter exempel 1. Men om vi ser här. Oj. Då har jag en mapp som heter exempel 1. Och här ser vi fyra filer. Öppna den först. Jag tar en Favis. Oj. Textförhyrare som heter Programmer's Notepad. Jag vet att den kan färgmarkera på ett bra sätt. Öppna den. Kommer här. Och här ser vi vanlig, rätt och slätt HTML-fil. Inget spännande så. Då har vi den här referenser till en Silverlight.js. Där. Och sen en till en fil som heter CreateSilverlight.js. Och så en för ID-tag där jag ska stoppa i kroppen min div-tag. Inte ID-tag, ID-attribut, My Silverlight Controllers. Och i den en liten script som drar igång det hela. Create My Silverlight Control. Kanon. Vi börjar Silverlight.js. Vi kan öppna den. Ta open. Det är den här från Microsoft. Och ni ser, den är komprimerad också. För att ta mindre plats. Och det är massa kod. Den här ska ni inte pilla i överhuvudtaget. Om vi tänker, hur får jag tag i den? Jo, när du har gått igenom det steget att installera Silverlight. Så kan du gå in på din dator. Oj. Ni har bara lätt ut den en gång och sen klippa och klistra. Gå in på C-kolen. Ni har tagit default-inställningar, antar jag. Att installera Silverlight SDK:n. Då är det Microsoft. Microsoft SDKs. Du har för Windows och annat ni utvecklar. Men då blir det Silverlight. Version 3 i detta fall. Och så är det. Oj. Jag ser inte musen där. Nu ser jag längst upp här. C, Program Files, Microsoft SDKs, Silverlight version 3 Tools. Finns det en Silverlight JS. Där är den. Den ska ni klippa och klistra. Och lätta upp. Om ni har installerat version 4 som en beta för att testa eller något sånt. Så kan sökvägen skilja sig. Eller om ni har en gammal version. Version 2 eller något. Som sagt kan sökvägen. Men om ni har installerat version 3 enligt som man beskriver på silverlight.net så är den där. Och det är bara klipp och klistra och så har du med den i alla dina lösningar. Eller så kan du ta den som kommer och dyker upp när du skapar via Microsoft Visual Studio så kan du klippa och klistra den om ni tycker det är enklare. Det är vilket som. Ja. När vi går tillbaks, då har vi vår egen JavaScript som heter createSilverlight.js förutom Microsoft. Den kan vi också öppna. Och så ser den ut. Create my Silverlight control. Den består av bara en funktion. Och här är anropet där.
Create my serverless control. Och vad gör vi då? Jo. Vi lagrar, precis som jag sa. Vi plockar ut vilken div-tag det ska placeras i. Document get element by. Jag lagrar det i någonting som heter parent element. Jag kommer se den och skicka med den. Den här Silverlight create object är standardsyntaxen. Jag tar Silverlight-objektet och skapar objekt i den Silverlight.js-filen som fanns innan. Så skickar vi med vad ska skapas. Exempel 1.xaml. Vi tar den direkt här. Det är själva utseendet. Det blir inte mycket kod här. Där. Canvas, och den här säger inte helt oförväntat hej världen, som man ska ha som första canvas tag, och i den canvas taggen måste man ha, det är sån root elementet kan man säga i XAML-filer, och sen en textblock. Ett textblock avser, avgränsar bara en yta med text, och du kan säga hur stor och vilket typsnitt och allt sånt. Men den fel där. Pekar vi ut. Där. Och så säger vi vilken digtab som vi lagrade i parent element. Och sen med det namnet vi skickar ett antal parametrar. Och här kan du bestämma genom create object hur stor den är. Höjd och bredd. Width och height här. Hur stor del av webbsidan tar upp. Bakgrundsfärgen på den, om den ska ha, om det är windowless, om det ska vara en del eller ha eget fönster, och så vilken version av din kod och allt sånt där. Av de här kan ni bara klippa och klistra, on air, on load, gör ingenting. De kan ni lämna som default, mer eller mindre. Så du har den koden och sen är det klart. Om vi säger ja, jag har gjort den, men vad gör jag då? Jo, då är det bara att dubbelklicka på HTML-filen så går hela processen igång. Nu är det dags för en liten drumroll här för första tid på vår egen Silverlight-kod. Och nu ska jag lätta upp den. Så. Och då är det HTML-filen ni vill dubbelklicka på. Om vi trycker på de andra så kommer de, du öppnar bara källkodsfilen. Men vi dubbelklickar på den och tittar på i en webbläsare. Hej världen! Woho! Och då har vi fått den här olika utseendet. Och så kan man, om vi går tillbaks. Det är egentligen när man har alla dessa filer, då är det bara XAML-filen man ska ändra i. Allt det andra, de JavaScript-filer och HTML-filen, det är strukturen och ger oss tillgång till alla klasser. Och sen är det bara i XAML-fil man ska ändra. Om vi tar, och bara snabbt, om ni undrar om jag är skakig i händerna, så är det bara jag har svårt att se musen. Så vi tar en Hello World. Alltså då har vi Verdana. Och vi har inte något sånt. Och gör den lite mindre då. Och spara. Och så Hello World. Och ni tänker, ej, det blev inte som jag tänkt. Nej. Eftersom vi inte har någon sorts designing. Vi säger Hello World, smyger in bakom. Jag ska inte gå in för mycket just nu. Men ni kan i textblocken bestämma även i canvasen var den ska lägga sig. Om ni inte säger något så läggs allt på plats 00 med topp och vänster så. Eller hur? Allting börjar där om vi inte pekar ut. Och det jag kunde ha gjort är bara sagt att jo, den ska läggas längre ner i det här canvaset eller någonting. Att hur du lägger saker och ting är i stort sett obegränsat. Och sen vi säger att aha, men hur vet vi att det är Silverlight som är förut? Om ni högerklickar på det här objektet så är det Silverlight som dyker upp. Om vi tänker på varför är den så stor? Jo, de parametrarna gav vi i create Silverlight här
Vi kan ändra där. 500. Bort tillbaks. Så utökar vi vår ritningsyta. Och självfallet så kan du göra, om du vill, att canvasytan täcker hela sidan, men oftast är Silverlight-lösningar en del av massa annat HTML, eller hur? Den är inbäddad, så har du vanlig HTML och så har du din lilla Silverlight. Men självfallet så går det, det stöter man på ibland, hela sajter som byggs enbart i Flash eller Silverlight, absolut. Och då har vi gjort vår första variant av Silverlight. Och som sagt, då har vi gjort den hardcore vägen med bara texturer. Det som jag hoppas att ni ser att det blir väldigt plattformsoberoende. Det går att skapa detta på vilken plattform som helst. Det är bara ett gäng textfiler. Och så kan man sitta och pilla i de här källkodsfilerna. Men om ni använder Microsofts verktyg så går utvecklingen ruskigt mycket snabbare. Men som sagt, jag vill att ni tittar på den här först och får förståelsen för hur allt fungerar. För om vi snabbar till den och startar Visual Studio, då krävs det att ni har gått in på MS-DNA och installerat Visual Studio och installerat alla de Service Pack 1 till Visual Studio och Microsoft Silverlight SDK. Installerat allt det, så kommer detta att fungera ungefär så här. Då är det File, New Project. Så tänker den. Och sen gör den gjort. Ni kan välja språk. Ni kan ta Other Languages här. Så ni skulle kunna göra detta i Visual Basic. Men jag sa det blir Silverlight. Och då väljer ni Silverlight Application. Nej. Tryckte fel. Det är nackdelen att göra de här live. Det kan vara lite pedagogiskt att ni ser hur jag gör. Men samtidigt om man trycker fel så blir det fel. Ska vi se. New project, vi försöker igen. Silverlight application. Då skriver jag exempel 1. Du ser var den ska lägga sig som default. Det blir en liten annan sökväg beroende på var ni installerat den. Men det är default sökvägen. Och det får ni lägga var ni vill. Och så ger den ett vettigt namn. Som jag gjorde där. Och så host the Silverlight application in a new website. Den delen kan ni ta om sen ni ska lägga ut den på orden eller något annat. Men för att börja med så kryssar vi bort den. Det behöver ni inte. För när ni skapar det så får ni massa andra filer. Det får ni gärna testa. Men än så länge behöver ni bara trycka på bort den. Zump. Då får vi bara, den tänker och tänker. Main page XAML, det är den här. User control och grid och allt sånt. Ett annat syntax. Och app XAML och references och allt som vi behöver. Och här kan man med hjälp av den här ta fram en knapp, säger vi. Dra och släpp. Och en textbox då. Textblocks, ja. Jag la den på fel ställe. Zip. Nej. Så, det funkar där. Och sen när vi jobbar i Visual Studio, och som sagt, det här är tänkt som för en programmerare.
Så fort ni gör mellanslag så, så får du någonting som heter IntelliSense. Det dyker upp. Alla de här attribut och händelser och så vidare. Och det är bara att börja, ni kan koppla händelser och allting, namn och så vidare. Det var jag tänkte på, text då. Hej. Förstås. Då har vi knappt där, vi kan... vad ska vi sätta för roligt på den? Nej, jag vet inte. Ja, vi lämnar den som den är. Ja, som jag sa, jag tog fel ändringar så det skulle synas. Men sen, om vi går tillbaka, tar bort våra knappar och sånt. Gör enkelt som vi kan se. Det här grundexemplet med Microsoft utan att ha en webbapplikation. Så tar jag bara grid som det blir. Det så blir canvas-delen. Eller sidan. Och så, så är det background. En färg. Ta en snygg. Orchid. Jag är inte riktigt säker på vad de olika färger är för något. Spara. Och så jag kan trycka på pilen eller F5. Du kan på frågan, jag har kört det här förut, det kommer dyka upp. Vill du ändra i webconfig-filen så att debuggning sätts igång? Och då ser du ja, man dyker upp. Aha, ja, just det. No, jag hade en citationstecken för mycket där. Jag försöker igen. Och så får vi den här färgen. Och då är det bara att bygga vidare och dra och släpp i Visual Studio. Den andra varianten ni kan testa. Slänga. Och sen när ni är gjort så i Visual Studio så får ni stoppa den för den körs. Boing. Om vi stänger ner den här. Den tänker till. Den kan vi söka så länge. Öppna Visual Studio igen. Så kan vi ta andra varianten. File. Open. Oh, nu förlåt. Project. Silverlight. Jag kallar den för exempel 2 då. När vi får den här frågan så kan vi ta website då. Det finns några små skillnader mellan de här två olika, men inte så många. Jag behöver inte gå in just nu. Så gör vi så, så kommer den snurra brum. Det blir massa annat. Ska vi se här. Hur tänker den? Ja. Och då ser vi har fått två projekt i samma solution. Här. Här på höger sida när vi har den här utforskaren. Vi har, om vi går ner. Här hade vi förut. Det är först exemplet utan en hemsida eller website. Exempel 2, vår main page och så vidare. Och så har vi längre upp en website som skapar åt oss. Och då ser vi en ASPX-fil, testpage och så vidare. Men när vi gör samma ändring här... och vad var det? Background. Vi tar samma. Vi hade, vad var det? Orchid. Så. Spara.
Om ni trycker på kör den här gången. Då får vi den här frågan. Det du gör debuggning möjligt. Ja, vi ändrar webconfig-filen. Vi skapar en webbsite. Vi vill göra det möjligt. Och så ser vi här längst ner att localhost, en lokal webbserver, används för att köra den. Och så brum, den tänker. Boom. Och då ser vi sökvägen. Den här localhost, example2.web, example2testpage.aspx längst upp där. Om vi går tillbaks där så får vi stänga av så vi ser, för nu är den igång. Vi stänger av. Så var det den sidan som skapades. Och nu hoppas jag att ni ser, nu har vi plötsligt alla de här filer som vi skrev för hand förut. Då har vi en ASPX-fil som, om jag dubbelklickar på den, så ser vi massa annan kod, men vi ser de här referenserna som vi behövde förut. Du ser länken till silverlight.js. Här är den silverlight-filen som ni kan klippa och klistra om ni ska skriva för hand återigen. Ni kan titta på den här om ni vill. Och så har vi den här JavaScript för att skapa objektet. Lite annat smått och gott. Ska vi se. On Silverlight Error behöver vi inte på. Var har vi? Här har vi en ID om vi stoppar in allt. Och så vidare och så vidare. Så det är inte samma kod. Det blir komplexiteten. Blir lite större plötsligt. När ni kör de här. Här körde vi. Eftersom vi har två olika projects, ett projekt i samma solution som ni vill ändra och köra den här och inte via den lokala webbservern, om ni högerklickar på den och sätter start, set as startup project, prop, då om ni trycker på kör så kommer den att köra den här som vi gjorde i första exemplet. Och så här sitter du och jobbar i kod. Ni kan tänka, aha, hur är det kodning? Jo, vi kommer att prata mer om detta sen, men om jag visar snabbt. Här har vi XAML-filen och sen en filen med samma namn .cs. Här har du CS-kod och då kan du börja skriva grid background property eller vad det nu är. Du kan hålla på och arbeta mot de här objekt som du sätter i XAML-filen och då är det den layout root background color lika med och så vidare. Och allt du gör genom att jobba mot variablerna som du skapar här, det är att alla objekt du lägger på, om du skulle lägga på en textbox eller någonting, det är xname som blir variablerna. Men detta kommer vi prata mycket mer om sen. Jag börjar bara en liten förhandsvisning. Så allt som du ser i XAML-sidan kan ni göra i CS-sidan, det vill säga i serverscriptet. Ja, serverscript. Eller programmeringsspråket C#. Ja, så kan ni skapa dem här. Det här var varianten. Det här var varianten. Skapa med Visual Studio. Och där ser ni ett länk till alla developer tools som ni behöver för att det ska funka och läggas till. Och som jag sa, det måste göras innan. Och sen har vi den här tredje varianten. Skapa Silverlight med Expression Blend. Och då har jag glömt att ändra i bilden där. Med Expression Blend så måste du ha installerat SDK och allt sånt också. Uh,
Vi släcker ner Visual Studio än så länge. Ja, säger vi. Och så det är bara att du har installerat allt. Det är bara att starta Expression Blend här. Det finns något att ladda hem som heter Expression Studio. Och då innehåller den hela alltet. Det är som CS Suite för Adobe. Den innehåller Dreamweaver och Photoshop och allt sånt. Och det här Expression Studio innehåller Expression Web som är som Frontpage Dreamweaver. Skapa HTML-filer och CSS och så. Och så har du Expression Blend för att skapa Silverlight-lösningar. Och så har du en encoder för att enkoda media och sånt. Ja, lite annat smått och gott. Men här så kan vi ju säga New Project. Silverlights. Vi kallar den för exempel 1 också. Och jag lägger den där default ställe. Snurrar till. Ja. Då blir det lite mer trevligt tycker jag att du ser här borta till höger. Då har vi de här fyra filer. HTML-fil, PageXAML, lite JS-fil för den här sidan och sen själva Silverlight-filen. Och så har vi ett designergränssnitt. Här har vi vår canvas, rititta. Om vi tar properties här borta och markerar den. Så ser vi alla properties som dyker upp. Här borta har vi våra verktyg. Om du håller i den så dyker det upp andra när det är en liten pil. Om du bara klickar så får du den. Om du håller ner knappen så får du sånt. Och så kan vi snabbt och smidigt som en designer skapa lite design. Vi kör vår orchid-tema där. Lite bakgrundsfärg. Den blir sånt. Oj. Och så kan vi... där var det något. Skapa en rektangel. Och en sån. Swickel. Och så lite text. Hålla ner textblock. Hello... world. Och precis som vanligt så kan ni sätta allt här grafiskt. Vi gör Comic Sans och vi säger att den är stor som bara den. Oj. Då fick vi. Vi får markera den. Och så här med skillnad i Hello World. Ah, jag glömde dem. Ah. Ah, vi kan sätta den till någon färg här. Grönt. Och den kan få något gult. Oj. Så. Ja, massa tjuvhej. Om ni inte hittar en property så kan ni i search här brush söka efter text så dyker det upp alla properties som har det och vi säger width och så vidare om ni inte hittar dem. Här kan man också förutom här, du kan gömma, du ser lager här, lite Photoshop-aktig utseende. Men här har vi designläge och så kan man jobba i XAML-läge. Och vi ser att allt vi har gjort är grafiskt. Vi kunde ha för hand skrivit det här, höjd och bredd och vad den ska lägga. Och här ser vi även när vi har canvas left och canvas top. När vi gör det första exemplet och hello world la sig på varandra eller hej världen. Med canvas left och top så kan vi förlita dem och placera dem på något vettigt sätt. Men som sagt, bara rätt och slätt. XAML, men skapats åt oss. Går snabbt och smidigt.
Och sen om vi sparar detta. Jättebra. Ja, oh, jag glömde. Nej, jag glömde att köra den. Förstås. Då tar vi Open Project som jag har skapat. Då är exempel 1. Aha. Där var den. Och så köra är samma sak. F5. Kör den lokalt på en liten. Nu fick jag en konstig. Aha. Av någon anledning gick inte roten, det förstår jag inte riktigt varför, men exempel 1, då får vi vår fina, trevliga, fräcka Solarite application. Av någon anledning så surfar den till roten och inte till exemplet. Men när vi kör F5 så ska du köra till den. Ja, vad har vi kvar? Jo. Och där, som jag sa förut, jag har lite problem med Firefox och Silverlight ibland. Men ingen väl är perfekt. Den sänger jag också. Sista biten jag vill visa. Jo, vi har skapat den här som jag visade. Det är bara XAML-fil med lite designutseende. Trevligt verktyg. Men jag kan hitta allt här. Vi går uppåt. Expression Blend Projects. Exempel 1. Vi går den andra vägen. Jag ska öppna den i Visual Studio, tänkte jag. Och visa det här samarbetsmöjligheterna mellan verktygen. File, open, Tutor website. Och så säger den att det uppgraderas till 3,5. Ja, det är rätt fint. Och där kommer den. Och så ska det gå och bara trycka på F5 här. Så ska den fråga att modifiera här och köra debugging. Ja. Så borde den se ut som vi gjorde innan. Och återigen. Det är något med min Firefox. Men om jag öppnar den i den här borde den vara korrekt. Ja. Och där ser vi. Ja. Vi kunde ha skapat gränssnittet och designen och allt i Microsoft Blend. Och sedan gett vårt kod till våra vassa programmerare. Och då ska du komma och sitta här. Oj, vi måste stoppa den. Och skriva massa fräck kod som gör något bra. Ja. Nu har jag gått igenom rätt så mycket, förstår jag. Vad ska ni ha för mål för den här modulen? Jo, först och främst, det är att införskaffa och installera alla programvaror. Blend och Visual Studio och så vidare, om ni inte har gjort det. Bekanta er med dem, om ni inte har använt dem alls förut. Och så om ni vill, införskaffa konto på Tor-orden. Det är bara mejla om ni inte har, så kan vi ordna. Men som sagt, det behöver ni inte ta tag i första början.
Och sedan ska ni egentligen göra precis som jag har gjort under den här föreläsningen. Minimikraven, det vill säga att skapa din första Silverlight-applikation som du kan surfa till i varför webbläsare. Att skapa en med en textredigerare skulle jag börja där. Och sen Visual Studio och sen Microsoft Blend. Eller ja, ordningen har ingen större betydelse. Och sen om ni har skaffat konto på Tor och Orden, lägg ut på din lilla app på webbservern där. Och surfa till den eller vad som helst. Men testa och kom igång. Jag kommer lägga ut några enkla övningar som ni kanske kan komma igång med. Med hjälp av boken eller alla andra källor jag lägger ut på nätet. Men det viktiga är bara att komma igång och få allt att fungera. Så ses och hörs vi på nätet. Ni ser antingen mig eller Christian Olsson som är den andra lärare på kursen. Och då tackar jag för mig och säger hej så länge.